Vi ska börja med en smålåt som heter The Letter. Yeah.
tristesse. Välkommen till den nya fronten. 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 Välkommen till den nya fronten.
Ja, vi ska spela en låt. Eftersom vi är från Östergötland så tänkte vi spela en östgötsk gånglåt som heter Medicin. Det är jävligt bra att gå till. En liten antpaus. We go on.
tänker man låta en grupp som heter Bee Gees, som faktiskt är bra innan... Det var den andra avdelningen av snodda låtar. De var rätt så bra innan de gjorde Saturday Night Fever. Spix och spexet.